Välkomna till Tveksamt, eh, Sveriges mellanpodd, eh, någonting, någonting. Äh, vi är lite stressade den här veckan. Det är på batteritid. Vi vet inte hur lång tid vi har kvar, men förr eller senare så kommer Perke mystiskt att bara försvinna ur podden. Eller i alla fall för den här veckan. Men innan dess så heter ju jag och Anders och med mig har jag Sebastian. Jajamän, jag är trådbunden. Mm. Och Perker. Ja, hej. Jag tänkte det blir lite som en sån här dålig B-actionfilm där man bokstavligen sätter en klocka på filmen att åh oh, oh, nu kommer det spränga snart. Det blir lite extra spänningsmoment, känner jag. Mm. <laughs> ja. mm. Nu står det 57. Ja, Anders, det är ju du som klipper, så du kanske kan lägga in en svag liten tickande klocka under hela mellanfållet. <laughs> ja, jag ska leta reda på någon metronom som bara tickar lite. Och <laughs> så ska jag ändra takten lite efterhand. <laughs> en metrolog Metrolog precis. Alltid irriterar någon. Någon som står och pekar med hela handen över Sverige. Ja, här är... I jävla imorgon kommer det regna. <laughs> och nu är snart klotten slut. Tick, tick, tock, tick, tock, tick. <laughs> har, du, har du tweetat något sen för två veckor sedan, Parker? Uh, ja, jag tweetade ledsamt fakta att uh, den amerikanska filmindustrin har... Uh, Ännu färre kvinnor i filmindustrin än vad den hade 1998. Mm, just det. det såg jag. Det var äh? en intressant tweet. Det var tråkigt, tyckte jag. Jag hade tänkt att det hade, mm. jag menar, 1998, <laughs> det hade hänt lite. Det hade, det hade ju hänt nåt. Någonstans ja. har någon varit här, nej ja. men hörni, det här överlåter vi till grabbarna. Ja. Äh, uh. Det är så... <laughs> vad skönt att du tar något riktigt deppigt. i <laughs> <med> så det <här> i <laughs> introsegmentet? Du frågar, <laughs> jag svarar. Jag har lite ja. svårt att skratta åt det här vi, känner jag. Du det går jag inte att göra det, några roliga skämt åt det. Det är ju såhär, säger tre grabbar som sitter och spelar in en filmpodd. Ja precis. Ja, jag menar det. Det var ju det som behövdes i filmbranschen. Att tre grabbar startade en filmpodd. <laughs> <laughs> jag vet inte om vi räknas som filmbranschen i och för sig. Nå. Men det är, det är fan lika sketet i poddbranschen. Så att det är, det är det hugget faktiskt. som stucket. Mm. Mm. Alvedon då? Lägg like, av, oh, det händer ingenting. <sniffs> jo ja. Nej. Men jag vill knarka! Tveksamt! Som om inte, stre inte stresser var nog, så mitt i själva poddinspelningen så bestämde sig Perke för att ta ett samtal. För vi ska ju flytta om två veckor, vilket uppenbarligen var skitviktigt. Så nu har vi ännu mindre tid. Ja, det här är ju vi struntar i allt det här med hur hemskt det är att det inte finns några kvinnor i filmindustrin. Och ja. att det faktiskt påverkar alla filmer vi ser och att det mm. blir ett sketet manligt perspektiv hela tiden. Så man aldrig som kille lär sig fatta hur kvinnor bygger historier i något annat format än girls. Hur som helst, vi struntar i det. Och istället så tycker jag vi tar och uh, ger Perkin några ledtrådar. För varmt försöka klura ut vad nästa tveksam film kommer bli som jag och Sebastian ska se nästa vecka. Vad blir det för film? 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 Bu, Vad blir det för film? Vad blir det för film? Vad blir det för film? Bu, Vad, Vad blir det för film? blir det för film? film? Precis. Efter den där gingen så vill jag ju bara säga, ja, det känns som att man måste ändå säga vissa grejer. Och jag brukar ändå vara den som säger så ja, men det vi gör i Mellanpodden, det är att vi tar reda på vilken nästa veckas film är. Just alltså det. den jag och Anders ska prata om. Just det. det. är just därför ni är, vi är här idag. Ifall mm. att det är någon, någon ny som går in och bara, vad är det här? 34,5? Vad är det för konstig titel på en podd? <laughs> <laughs> jag tycker det var skönt att du förklarade jag precis hade förklarat med andra ord. Så att mm. vi förlänger. Tiden, så att det blir ännu mer spänning mot slutminuterna på podden. Det ska ju komma en ny säsong av 24, så vi är ju liksom... Det här är som, en, som upptakten till det. Nu, nu måste jag ju desperat få ner det här på 24 minuter så att det ser riktigt snyggt ut när jag klippar. Perke, du kommer få fem ledtrådar. De går från svårt till lättare. Vi lyckas aldrig komma ihåg vilken ledtråd som är vilket nummer. Men Sebastian, vi kör igång, va? KB spelar PG, men resultatet får IG. Kjell mm. Bergqvist spelar... PG, nånting. Hur står för I. KB måste ju vara Kjell Bergqvist här, känner jag. Mm. Det, man, man skulle kunna tro det utifrån vad vi har haft för tid, ledtrådar i tidigare mellanbad. Ja, mm. mm. uh, det vi gör emellanbaden är har... alltså att vi tar reda på vad nästa <laughs> veckas film uh, blir. Ja. Mm. Uh, vad finns det för Kjell Bergqvist-rullar kvar, känner jag? Oj. Oh. <laughs> PG. Är äh, vi, vi säger Cops. Jag vet inte. Den är ganska kul. Okay. Vi säger Cops. Mm. Han kanske heter PG. Ja, är mm. Här. Mm. Den är mm. ganska kul. Ja. <laughs> Ledtråd. Uh, nivå 4. Whatever. Det är inte Babas bilar. <laughs> okay. Ja. Cops känns ju rätt som att man ligger på en rätt bra nivå då. Mycket biljakter mm. och mm. Ja. Mm. Mm. Han var inte så med som jag trodde, Anders. Nej, nej, det var han inte. Du säger COPS. COPS på både nivå 5 och 4. Vad missade jag nu? Vad missade jag nu? Oh. Det är inte Babas bilar. Vi går vidare då. Jag tror att både jag och Anders är överens om att COPS är en bra film, eller? Ja, det... Nej, den är lite för bra. Ja. Mm. Nivå i mitten. Efter tre succéer är förväntningarna verkligen oerhört högt satta. Även om det här med succéer inte är samma sak som bra. Eller bäst. Tre succéer. Mm. Det är ju nästan som någon slags Richard Hobert-grej här. Fast det mm. tror jag inte. Eller det kan ju vara... Förutom en... att Richard Hobert aldrig hade en succé. Mm. Man kan ju säga att... Eh, som bonusledtråd kan jag ju berätta att eh, den här regissören har aldrig kallats för hela Sveriges Richard Hobert. Eh, det är inte bara babas bil. Vad innebär det? Att det... Det är en liknande film som bara Speaker' eller är att den är motsatt film till 'Bubble spela Eller en referens som jag borde hänga med på och som vi har pratat om innan? Mm, jag skulle ja, säga att ja, du börjar ja. närma dig. <laughs> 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 <här> um, inte klara. Rallyburna, vi ja. har... Succé. Kjell Bergqvist. Nej, jag måste vila på kopp så jag, om det är fel, så jag, jag får, ah, ja, Det, ah, det ah, är ah. det bästa jag mm, kan mm, komma på mm, mm, mm. Sorry, guy! Ja, ledtråd nummer fyra, det vill säga näst lättaste. Mm. Det är varken avmagrade kvinnor eller ett äkta par fotografier. Ändå känner vi igen mycket. Ett äkta par fotografier? Jag säga. Bröllopsfotografen? Mm. Det är okay. varken... Ja, Okej. Okay. Mm. Nej, vi känner <laughs> jag inte... Ja. Nej. Uh... Jag känner att 2014, ett ganska maget år i vinster för mm. Pär. <laughs> ja, så här långt. <laughs> så här långt är det, är det. verkligen det. Dödfört. Eh, har du någon Bröllopsfotografen? Ja, klart vi har nivå ett. Du säger alltså bröllopsfotografen på nivå två. Uh, det är ju snubblande Det är för sig snubblande en bra, bra gissning. Ja, min... eh, nivå ett. Rockande män i Värmland. Eller, ja. Pojkar. Ah, just det. Den. Uh, Uh, Ulf mannros rulle va? Eh, som heter... Heter, heter den pojkar. <laughs> <laughs> nej. Vad heter den? Jag förstår inte att du är så bra på namn när du inte vet vad det är för film, och så fan lite dåligt på ja. namn när du vet vad det är för film. <laughs> det är ju ett jävla skämt! Men, ja, nästa va, vänta. vecka i alla fall. Nej, brödna Hårdrock, nej. brödna... <laughs> <laughs> vad fan! Nej, vänta, vänta, vänta. Har du en fotograf, det har vi inte... Nej! Nej! Jag ska inte... Jag ska inte vara mer desperat. Säg bara. Säg bara! Jag vill inte... Jag vill ha... Det här är slut nu. Bara säg. Nästa vecka så ska jag och Anders äntligen få njuta av Mammas pojkar. Ulf Malmros det in från 2012, då den hade premiär under julen. Uh, ja. Det ska väl tilläggas att uh, Sebastian har skrivit alla ledtrådar. <laughs> Men det är jätteskoj uh, ja, var det. Och något annat som är jätteskoj det är att höra av sig till oss. Det kan man antingen göra på vår hemsida, så länge som den ser ut som den gör, på tveksamt.com. Mm. Eller använda sig av facebook.com slash tveksamt. Eller varför inte skicka en tweet på det de kallar Twitter? Det vill säga, att tveksamt Då får man svar och retweets. I värsta fall, ja, då kan man höra av sig till att Sebastian Nordfran heter så. Men varför skulle man göra det? Det finns varken barn, hundar eller surdegsbröd på hans Twitter för tillfället. Samma sak med... Ja, och på... När Perkes twitter @perlingon blir man ju bara deprimerad. Vill man däremot bli glad och ta lyckopiller i, ja, man säga, textform? Ja, då kan man använda sig av atknor, cknwr. Konstigt, men så är det. Ja, sen kan man använda sig av YouTube eller skriva recensioner på iTunes också, men vi, vi ligger lite lågt med det för tillfället. Andas! Ja! Eh, och nu är det ju dags för det här. Och nu är det, nu är det dags för Perkes... Är det. <laughs> <trycklig> 24 minuter går snabbt. Nu kör vi! Jag hoppas du har laddat tankereserverna, Perke. För den här veckan vill jag ha en film om två bröder. Åh! Oh. Du får inte tipsa om bröderna Karlsson eller mammas pojkar. Nej. Nej. Det här är en ch chilensk film, om jag inte missminner mig rätt. Som heter uh, R Rido i Kursi. Någonting sånt. Rido i kursi, Perfekt Nej, det, det var nog fullkomligt slaktande av den titeln. Uh, men uh, den utspelar sig i Chile. Uh, det är lite en sån, om sån här, nästan som en spottfilm. fast även en, en knarkfilm och även en br br bros Bra film. Ja, bra film. <laughs> uh, han har två bröder som... Uh, lite, ses lite som losers. De bor ute på landet. Men de är väldigt bra på att spela fotboll. En är målvakt och en är anfallsspelare. Här för mig. Och båda, det, det går olika bra för dem i karriären. Och karriären leder till korruption, mycket pengar, mycket skratt och mycket tragik. Mm. Uh, en som är med där är han uh, som var huvudrollen i uh, uh, Diaries from a Motorcycle, vad heter den? Uh, Science of Sleep. och Daniel Garcia Bernal heter han, Men mm. mm, Det stämmer mm, nog. Ja, det tror jag. Någonting sånt. Uh, han uh, är ju absolut en favoritskådis hos mig och uh, jag tenderar att se allt han gör. Uh, och Rydde Korsi en en gullig liten film om två bröder som inte riktigt kommer, kommer överens. Bra sidan. tips! Mm. Eh, eh, som alltid, får man väl ändå lov att säga. Eh, har inte sett den. Kanske Nej. att det är eh, ganska många som inte heller har Nej, tidigt eh, 2000-tal tror jag i alla fall. Om man precis som vi gör, tycker om att eh, dela med sig av filmtips och, och sådär, så har vi fått lite tips angående sajter man kan gå till också utav Perke, eller hur? Ja, eh, jag samlar dem på en, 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 en uh, ny sajt för mig i alla fall, uh, som heter uh, Letterboxd. Det är som alla andra sådana här webb 2.0-saker, så har den inget E i boxd, Så letterboxed.com. Jäkligt uh, yeah, nice sajt där man kan... Uh, Lista alla filmer man har sett, göra olika listor. Mest skryt alltså? Det är det. Som utom i det här alla fallet. andra sociala medier så är det lite som ett skryt <laughs> av sitt... Det är lite som att ha en sån här trenchcoat på sig och när man öppnar upp den så ser man hela ens kulturella kapital. Det bara ramlar ur. <laughs> Mm. Eh, mm. Men där, där tänkte jag, där, där kan man uh, se alla mina uh, filmtips nu för tiden. Uh, jag håller på att gå okay. igenom biblioteket, så det kan vara att det är några som saknas. Men uh, man kan gå dit och uh, jag tror det är letterbox.com slash uh, mm. ja. Och uh, samma för mig, fast slash Sebastian Nord. Ja. Mm. Vi, mm. vi kommer nog fixa länkar till det på något sätt. Ja, men det, det tycker är, jag vi Det, det, det låter bra. Men Jättebra, det är inte, det kommer ju en tid i varje mellanpods liv. Då två personer som jag tycker... Jag ska inte dra mig så långt till att tycka om varandra. Men tolererar varandra. Mm. Måste mm. ställa sig mot varandra. Och slåss. För att komma fram till vem som är bäst, vem som är vackrast och framförallt vem som kan mest om Ulf Malmros. Åh mm. oh, nej! Uh. Självklart oh, okay. är veckans frågekvist en Ulf Malmrods-kvist Det här är ju någonting Bara som... Bara frågor om smala Vi... Susiva, Hoppas jag. Ja. Bara <laughs> frågor om Ulf Malmros. Mm. Jag kommer ställa en fråga. Mm. Man uh, får hojta om man kan svaret, eller tror sig kan svaret. Ja. Man fel, så, eller, svarar man fel så går den över till den andra personen. Uh, och i vissa fall finns det följdfrågor. I mm. vissa fall finns det inte det. Mm. Vi ska ju se mammas pojkar. Ja. Nästa vecka. Den här filmen hette ju något annat från början, vad hette den? Hårdrockpojkar! <laughs> Okej, okay, det var fel. Bröderna Hårdrock. Perke har ju redan svarat här så mm. att det går ju över till Sebastian. Bröderna Hårdrock. <laughs> det stämmer, en poäng Sebastian. Nej, <laughs> <laughs> uh, Ja. Vi Jag säger ju det, jag är väldigt bra på filmtitlar. <laughs> <laughs> uh, den heter ju så därför att Ulf Malmros uh, såg uh, SVT-dokumentären Brödna Hårdrock som handlar om två uh, bröder som bor hemma hos sin mamma och uh, spelar i ett uh, metalband. Mm. Som var, kom för ett antal så han år sedan. Dra sen, rätt <laughs> när han väl gjorde den här filmen så uh, hette den först Brödna Hårdrock. Men då hörde hans producent av sig till Brödna Hårdrock och var så här. Ja, vad tycker ni om det här? Och Brödna Hårdrock. Vill inte prata med dem, så att de bytte namn till mammas pojkar för att det inte skulle bli något rubbel. Välksamt! På vilket sätt har kontinenten Sydamerika pajat Ulf Malmros nästa film, Min så kallade pappa, med Micke Nyqvist i huvudrollen? Mm. På vilket... Va? Vilket på, vilket, på vilket sätt har kontinenten Sydamerika pajat uh, Ulf Malmros nästa film, Min så kallade pappa, där Micke nykvist spelar huvudrollen? Per. Per? Det ja, här är en väldigt konstig gissning, men låt en oss... Fråga också. Ja, låt oss säga att uh, uh, Sydamerika är, är den största producenten av uh, film. Alltså, rent film mm. som man måste framkalla på. Ja. Uh, och... Uh, Eh, någonting har hänt med eh, skatten där, eller priset, eller produktionen. från ah, fabrik ja. har brunnit. Eh, så att det inte, är... han kan skjuta på film, Ulf. Så måste skjuta digitalt nu. Mm. Det är en bra gissning. Eh, det är fel, men det är en bra gissning. Mm. Mm. Jag vill ju inte ge för många ledtrådar här, men det var... Eh, nyheten kommer ju från Expressen. Tolkningen pajat kommer från ja. mig. Okej, okay. okej, okay. tolkningen pajat kommer från honom. Annars jag tänkte jag om nyheten kom från Expressen att det hade med faktiska pajer att göra. Det är något här, <laughs> han har ätit en dålig taco-paj <laughs> uh, Nej, uh, så är det inte. Däremot är det ju så att Kjell Bergqvist har ju varit med i alla Ulf Malmros filmer 21 år bakåt i tiden. Men tyvärr, inför min så kallade pappa, är Kjell Bergqvist på resa i Sydamerika. Ja, så han kunde inte spela in. Jaha, Jag hoppas han spelar in ett halvtaskigt på... reseprogram också. Ja, det han, antagligen. Men så, man blir upprörd. Ulf Malmros utan Kjell Bergqvist. Egentligen alla filmer utan Kjell Bergqvist är ju sämre för att det inte är Kjell Bergqvist med. Kul för Uffe att komma tillbaka tycker jag. Mm. Lite bättre, utan Kjell menar jag. Jag undrar hur vi ska få in fler kvinnliga Kjell Bergqvist i. <laughs> Alltså, vi har ju en kvinnlig Kjell Bergqvist, hon heter Eva Röse. Ja. Bum, bum, bum. Nästa, ja, fråga. Nästa fråga. Nästa uh, fråga. Som ni säkert vet har ju Ulf Malmrots uh, ett Instagram-konto. Ja. Som han använder Hyfsat friskt mm. ändå. Mm. Uh, och uh, nu kommer några Instagram-frågor helt enkelt. Oj. Ulf Malmros börjar och slutar varje inlägg med en hashtag. Vilken? Och för en bonuspoäng, varför? Oj, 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 oj. oj. Sebastian. Ja? Uh, hashtag Sebastian. jag har en dröm. För att han alltid instagrammar på morgonen. Jag har uh. haft en dröm. Eh, bra gissning. Eh, tyvärr är det fel. Ja. Eh, epic win. För att allting är så jävla bra i huvudmannens liv. Eh, man skulle kunna tro det, men tyvärr är det fel. Ulf Almros börjar alla sina, alla sina inlägg med hashtag filmdagboken. Och av någon <laughs> anledning så avslutar han samma inlägg med samma hashtag. Hashtag filmdagboken. Men vet han inte att det behövs ju bara en hashtag? Det var därför följdfrågan var varför, för uppenbarligen har han inte koll på det här. Men om man gör det på alla så kan man ju lika gärna följa hans profil. Ja, mm. oh ja verkligen. Uh, märkligt ja. sätt att använda sig av ja. hashtags. Men till hans försvar så är det inte många som varken förstår eller kan använda sig av just hashtags. Uh, vad var det senaste Ulf klagade på över Instagram? Sebastian. Ja? Videofunktionen. Dålig. Den höll inte i måttet. Bra gissning. Oh. Tyvärr är det fel. Ooh. Mm. Eh, vad kan du ha kvar? Eh, ehm... Senast klagade. Det låter som att han har klagat ja. mycket på Instagram. Det vet jag inte. Jag orkar bara inte gå um. tillbaka mer än till, till november. <laughs> eh, det kanske är en sån här positiv klagning. att så här, Jag kan inte lägga ifrån mig mobilen. Det är för roligt. Alltså, någon sån där checkklagning klagning. Ja, nej. Tyvärr. Det är fel. Det senaste han klagade på är såklart Writers Block. Nu har han försakat tre manuskript på två månader. Det händer ingenting i hjärnan. det blir inget bra. Producenten säger han till att nej, men nu får vi göra om. Och så skriver han, men ingenting kommer ut. Hans skapar... kraft är borta. Den har försvunnit i Instagram. Ja, ja precis. Det är, eh, hashtag... Eh, Epic fail. <laughs> Epic hashtag. Epic <laughs> yeah. Vad fan håller du på med? Vad fan tror du Vad är det? Har mäns eller? Vilken film funderar Ulf Malmros att göra en uppföljare på? Sebastian? Smala sushi. Sebastian? Jag tror inte Smala sussi, Det känns för, för givet. Så jag säger Bröllopsfotografen. Den okay. slutar ändå ganska... Ja, jag tror på den. Ja, det är en rätt bra gissning. Ja, det, men det är en felaktig gissning, Perke. Nej. Smala ja Jajamän! Nej! Yes, han det. skriver bland annat “hashtag filmdagboken. Borde <laughs> fundera på en uppföljare till Smala Sussie.” Hashtag ja. filmdagboken. Uh, tyvärr står det ju 1-1 och jag har nästan slut på frågor. Förutom en utslagsfråga. Nu är det här en ja och nej-fråga. Så att den som ropar först uh, får... Uh, Ja, svara. Och om det är fel, då vinner den andra personen. Mm -hmm. mm. Uh, det är fortfarande Instagram här. Mm -hmm. Du har köttat ner dig i hans Instagram-flöde. Ja, men det är så jävla bra! <laughs> ja. Eller ja, det är det inte, <laughs> men förhållandevis. Ja. Uh, följer Ulf Malmros fler personer på Instagram än vi tre gör gemensamt på våra Instagram-konton? Sebastian. Sebastian. Med, med tanke på hur få jag följer... Och hur få följare jag har? Sebastian Nord. Uh, <laughs> ja, men det här är bara hur många han följer. Och, uh, ja, det vill säga hur många vi följer. Uh, jag skulle säga att han skulle kunna vara en sån där som bara har en följare. Uh, jo, jag jag jo, vill ha ett svar ja, här. Ja, ja. Okay. ja. Så om det här är fel så får jag poäng? Jajamensan. Om, om Sebastian mm. har fel nu så mm. vinner Perke hela frågekvisten. Uh, jag kan berätta att Ulf Malmros följer ungefär Exakt. 298 Instagram-konton Medan vi gemensamt ja. Ja. följer ungefär cirka 150 stycken. Ja! Oh, oh, det vill oh, oh, säga, Ulf oh, oh, oh. Malmros är helt jävla Nerkärad i Instagram. Men hur orkar han sitta och tumma, tumma sig ner på sin smartphone? Det undrar jag. Ja, Hashtag mm. filmdagboken? Mm. Frågetecken! <laughs> Det betyder att Sebastian har äntligen och för kanske första gången och nej, kanske nej, nej, sista nej, nej. gången under 2014 vunnit en frågekvist. Äh, vunnit Stort en Ulf Malmros äh, Ja, det är nog definitivt kanske enda gången det händer i år. Mm. Äh, tack så mycket. Det var väldigt roligt. Det var en svår eh, kvist den här veckan. Nej, jag tycker det var lätta frågor. Det var bara ni som hade dålig koll på Ulf Malmbrot. Jag inser ju att det hade ju faktiskt varit roligt och i, i, i samma veva som vi faktiskt tar tag och, och tittar på de här filmerna, så kanske försöka leta upp de här personerna som står bakom filmen i sociala medier. För att se liksom vad de håller på med idag, om de finns överhuvudtaget och sådär. Så ja. du har gett mig en idé här. Ja. Wow. En inspirerad till något, äh, vinnare. Den leder till något stort äh, nästa vecka. Då blir Hashtag filmblåboken. Äntligen, film äntligen äh, får se Mammas pojkar. Jag är ganska taggad. Jag med. Uh, jag har mm. ingen aning om hur bra eller dålig den här kommer att vara riktigt. Men jag har för mig att den kommer att vara lite halvtaskig. Och det är ju min typ av favoritfilmer. Jag är ju på så jävla gott humör fortfarande efter Frostbiten. Så det kan ju liksom... Ah. Det, det är bara om, mm. det är på väg mm. upp. upp, naja, men det upp, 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 upp. Det blir skönt. Mm. Um, ja, ni väckte väldigt goda minnen när ni pratade om den, jag säga. Mm. Mm. Men, det Men hörni... Döda, va? <laughs> uh, nu har vi pratat alldeles för länge om det här, mm. så nu får vi faktiskt säga tack och hej uh, leverpastej. Tiden har runnit ifrån Och nu tar vi år. batteri slut! Och